För det nästa replikskifte inleds av Annie Lööf. Fru talman! Jimmie Åkesson har nu pratat om allt vackert han vill lägga pengarna på. Problemet är ju att hela finansieringen gör att budgeten är ett enda stort ihåligt brunt luftslott. Man planerar att finansiera reformer med 118 miljarder de kommande åren genom minskad invandring. Detta baseras på en beräkning från riksdagens utredningstjänst som anger en siffra mellan 19 till 50 miljarder. Ganska långt ifrån de 118 miljarder som Sverigedemokraterna har fått ihop. Resten är alltså hobbysnickrade beräkningar helt utan verklighetsförankring. Jag skulle vilja citera några av alla de ekonomer som ifrågasätter hur Sverigedemokraterna räknat. Stefan Fölster som är professor i nationalekonomi säger: "Det finns idag inga beräkningar av nettoeffekten av invandringen. Stoppar vi invandringen skulle vi kanske kunna spara kortsiktigt, men vi förlorar långsiktigt." Lars Jagrén som är chefekonom på Företagarna hävdar att besparingar på invandring, integration och bistånd på mer än 50 miljarder bygger på oseriösa antaganden och saknar förankring i verkligheten. Jan Ekberg, professor i nationalekonomi vid Linnéuniversitetet, konstaterar: "Det går inte att räkna så." Svenskt Näringslivs ekonom Li Jansson menar att kalkylen är amatörmässig och osannolik. Min fråga till Jimmie Åkesson är: anser Jimmie Åkesson själv att kalkylerna på 118 miljarder kronor är förtroendeingivande? Jimmie Åkesson, varsågod. Fru talman, de är åtminstone både bättre och mer förtroendeingivande än Annie Lööfs och regeringens beräkningar. För att ni har ju inga överhuvudtaget. Och då gör det ganska svårt att, gör det hela ganska svårt att diskutera. Det finns ju liksom inget alternativ att utgå ifrån. Så att ja, vi har den mest trovärdiga beräkningen. Sen är det alldeles riktigt att det här är oerhört svårt att räkna på, givetvis. Det är oerhört svårt att räkna på. Men vi har med stöd av riksdagens utredningstjänst, med stöd av annan forskning, gjort vårt yttersta för att få det här så korrekt som möjligt. Där vi inte har varit säkra, till exempel den här, du nämner den här ekonomen Li Jansson som kritiserar oss. Hon kritiserar oss därför att vi menar att invandrare generellt, nyanlända invandrare, konsumerar välfärd i högre grad än vad infödda svenskar gör. Tittar man, det finns inga sådana siffror som är övergripande, men det finns i detalj siffror man kan utgå ifrån som visar att det finns en väldigt kraftig överrepresentation. Men vi väljer att räkna med en överrepresentation på 1,5% ungefär, eller på 1,5 gånger. Det menar jag, det är att ta i underkant för att just försöka vara så trovärdig som det går där det inte finns klara siffror att tillgå. Så att ja, jag menar att det är en mycket, mycket trovärdig beräkning och väsentligt mer trovärdig än Annie Lööfs och regeringen. Och det blir lite konstigt också, lite förmätet. Med tanke på regeringen så Finansdepartementet och Anders Borgs förmåga att göra prognoser under de senaste åren, så blir det lite märkligt när man kritiserar oss för vår förmåga att räkna. Tycker man att man är så trovärdig själv när det handlar om att, när det kommer till att räkna långsiktigt? Ja, jag är tveksam till det. Annie Lööf. Fru talman, anledningen till att jag tar upp frågan, det är ju för att detta ska finansiera alla era fina satsningar som ni snackar om. Faktum kvarstår ju. Ekonom efter ekonom sågar dessa hobbyberäkningar. Allt annat är faktiskt, det stämmer. Inte ens riksdagens utredningstjänst menar att man kan använda de siffror som ni säger på det här sättet. Det här är ett citat från det RUT-uppdrag som Sverigedemokraterna har glömt ta med. Det är från RUT-uppdraget om, som Sverigedemokraterna har beställt, citat: "Beräkningarna kan därmed inte utgöra underlag för att bedöma den statsfinansiella effekten av denna del av invandringen på längre sikt. De beräknade nettoutgifterna kan inte heller rakt av tolkas som en potentiell besparing." Med detta som grund kan man inte se Sverigedemokraternas budget som någonting annat än ren brun populism. Jag skulle vilja fråga Jimmie Åkesson till sist: de som kommer hit för att jobba, eller de som flyr undan bomber, krig och förtryck, vilka är det Jimmie Åkesson vill stoppa vid gränsen? Jimmie Åkesson. Alltså den här typen av uttryck, brun populism, vad är det för någonting? Alltså vi kan försöka hålla debatten på någorlunda respektfull och ändå sansad nivå.
behöver inte ta till den där typen av uttryck. Det är fortfarande så, fru talman, att regeringen har inga egna beräkningar på det här. Regeringen har inget alternativ. Man presenterar inget alternativ till våra beräkningar. Och då kan man ju stå här och i svepande ordalag kritisera de beräkningar som vi har lagt ner oerhört mycket tid och resurser på. Som är de mest trovärdiga och de mest korrekta som finns i Sverige idag. Det kan man göra naturligtvis, men är man verkligen trovärdig i det när man inte kan tala om vad invandringen då faktiskt kostar? För det kan man inte. Annie Lööf kan inte tala om vad invandringen kostar. Det kan jag göra för att jag har räknat på det. Och det är den stora skillnaden här. Sen kan man ju hålla på och kasta i olika epitet på varandra och så, men jag vill inte spela det spelet med Annie Lööf. Nästa replikskifte inleds av Jonas Sjöstedt.